Ska vi sparka igång den här begravningen? Vad säger ni? Ja. Tre pers är på. Vi kör. Jag vågar inte längre titta mig själv i spegeln. För min blick är så intensiv att det som stirrar tillbaks på mig ser ut som en serbisk folkmördare. Jag hade ingenting med Srebrenica att göra. Jag har alibi. Jag var i Rwanda det året. Jag kan väldigt lite, men jag låter som om jag kan väldigt mycket. Och det är det som är det viktiga. Jag har också lagt märke till att om man lägger till "och det är det som är det viktiga" efter nästan vad man än säger, så märker folk inte riktigt hur ologiskt det man just sa var, utan fokuserar bara på att något oerhört viktigt har sagts. Och det är det som är det viktiga. Jag ser många nya komiker nu när jag har satt igång med det här senaste året med stand-up, som kör sådana här "så nu är jag singelskämt". Är det någon som är bekant med dem? Ja, några är. För er som inte är det, så kan jag förklara att det funkar så att komikern kommer ut på scen och sen så säger han eller hon någonting fullständigt osannolikt i stil med "hennes hamster sprack". Och sen lägger de till "så nu är jag singel". Eller "min mormor tycker att jag är en sån gentleman för att jag alltid spottar på den innan jag stoppar in den. Så nu är jag singel". Men jag tror jag har skrivit det ultimata "så nu är jag singelskämtet". Vill ni höra? Ja! Jag gjorde slut med min flickvän. Och det är det som är det viktiga. Om jag verkar lite störd under de kommande minuterna, så ska jag veta att jag går i psykoanalys tre gånger i veckan. Senaste 3,5 år. Jag vet inte om det hjälper, men min psykoanalytiker har faktiskt inte sagt så mycket. Han har mest varit tyst, och om han någonsin säger någonting så är det alltid typ en förolämpning i form av en fråga. "Men din mamma då?" Det har blivit många sådana skämt på turnén eftersom vi är med Aspen. Jonathan tjatar ju alltid på mig också och trackar mig för att han tycker att jag är narcissistiskt störd. Och jag vet, jag borde bli arg på honom, men jag älskar när han pratar om mig. Det är ju liksom så att om man föds i Sverige så spelar det ingen roll vilken etnicitet eller kulturell bakgrund man har. Utan alla som växer upp, och det märks när man är ute i landet speciellt, men även här i Stockholm, så alltså, vi svenskar, vi har en kultur, vi bara blir så. Vi är konflikträdda, konformistiska, konsensussökande och passivt aggressiva. Och det har aldrig riktigt gått ihop med mig, för jag är ju konfliktsökande. Jag bryr mig inte om konsensus, vi behöver inte vara överens med varandra. Jag är inte speciellt konformistisk och jag är inte passivt aggressiv, jag är aggressivt aggressiv. Och sen har de trackat mig hela turnén också för att jag är en kränkt jude. Det kommer sig ifrån att jag jobbade på Aftonbladet förra våren. Hade jag vetat att det var så lätt hade jag inte ansträngt mig att skriva färdigt den här rutinen. Jag jobbade på Aftonbladet förra våren. Jag hoppade in i något politikprogram de hade på webb-tvn och gjorde små politiska satirinslag. Det var ett jättebra jobb för mig, och så skulle jag fått jobba under valet här i höstas. Kommer ni ihåg valet? Det underbara valet där allt blev så glasklart efteråt. Och så hade jag uppehåll under sommaren, men så ringer Aftonbladet Debatt mig i augusti under Gaza-krisen. Ni kommer ihåg säkert Gaza-krisen. Underbara. Och jag ser ju att det är Aftonbladet Debatt som ringer, för jag har ju deras nummer inlagt på mobilen, som jag är övertygad om att vi alla här inne har. Men de har inte hört att jag har svarat, så jag hör vad de säger till varandra, vilket är: "Kom igen, ring nu, vi behöver någon som spelar kränkt ljuden".
Och då säger jag, hallå, jag hör er. Och så blir det så där tryckt stämning som det är här inne nu ungefär. Det roliga var ju att jag var ju inte kränkt innan de ringde. Innan de ringde var jag bara en jude som låg och sov. Lite bakfull liksom. Men sen så ringde de och så blev jag kränkt av att de kallade mig kränkt. Jag menar, i vuxen ålder, jag har ju inte valt att bli jude, utan jag föddes ju till jude. I vuxen ålder har jag valt min egen religion, vilket är shamanism. Så jag är ju shaman. Eller som det heter nu för tiden, knarkare. Det ironiska var att de hade ringt mig för de ville att jag skulle skriva en debattartikel om den ökande antisemitismen i Sverige. Så jag skrev vad jag hade hört dem säga. Och sen la jag till ett 20-30-tal andra exempel från deras tidning den veckan. Och sen skickade jag artikeln till dem. Och sen så sa de, Aron, du får sparken. Vilket inte är första gången jag hör någon säga. Och så sa de också att om du försöker publicera den här artikeln någon annanstans så kommer du aldrig få jobba igen. Och då sa jag, aha, skämtet är på er bekostnad, jag gillar inte ens att jobba. De säger att arbete ger frihet, men det går vi inte på en gång till. Till slut fick jag den publicerad i alla fall på Nyheter 24. Så bekymra er inte, det är inget allvarligt, men ställer er själva frågan. Om det är så att judarna verkligen styr media, varför måste han publicera den på Nyheter 24? Ni får inte tro att jag har någonting emot antisemiter, det har jag inte. Jag har varit på turné med Ahmed och Brand nu i månaden. Jag har problem däremot med hyckleri när folk inte står för vad de är. I så fall så föredrar jag vad Nationell.nu kallade mig förra våren. Är det någon här inne som känner till Nationell.nu? Var? Okej. För er som inte vet det så är Nationell.nu en högerextrem sajt. Kan någon ta hans namn? Deras rubrik på mig var analfixerad jude. Anordnar svensk fientlig afton och jag kände fan ingen känner mig som grabbarna i redaktionen på Rationell.nu. För jag är ju analfixerad och jude. Jag undrar bara vem av dem som gick deep undercover för att wallraffa fram den informationen. Det måste gjort väldigt ont. Eller så frågade de bara sina morsor. Ahmed. Och sen så skrev Maria Sveland i februari, skrev en krönika där hon berörde mig lite snabbt och kallade mig för kukkomiker. Och jag kände, snälla Maria, köna inte mig. Några av er har läst genusvetenskap, det är bra. För er, alltså, det är nog bäst innan vi fortsätter att jag förklarar min avsikt, bara så att vi alla är på det klara med var vi står någonstans. Jag är feminist. Precis som mina stora feministiska idoler, Göran Persson, Fredrik Reinfeldt och Stefan Löfven. Jag skulle aldrig få för mig att objektifiera en kvinna. Jag ser inte kvinnor som sexobjekt, jag ser det som sexsubjekt. För jag har fortfarande aldrig hört någon säga subjektifiera mig inte. Jag tycker det är obehagligt med grammatik. Men Maria... Jag tror att det är biologisk skillnad mellan könen. Oj. Nu är ni uppmärksamma helt plötsligt. Tack så mycket. Och Maria Sveland tror att kön bara är en social konstruktion. Och jag råkar tro att människor som tror att kön bara är en social konstruktion aldrig fått en spark i sin sociala konstruktion. För det gör väldigt ont att få en spark i sin sociala konstruktion. Och om det sitter folk här inne som tror att det inte finns någon biologi utan att allting är en social konstruktion, då vill jag att ni ställer er själva frågan, homosexualitet, biologi eller social konstruktion? Och om ni inte klarar av att svara på den frågan, då vill jag att du ställer dig själv frågan, dumhet, biologi eller social konstruktion? Har ni hört talas om jämställd snöröjning? Ja, några har. För er som inte har det, det har gått ut så här direktiv till alla Sveriges kommuner nu. Att de ska börja med jämställd snöröjning.
Det är en rätt bra idé i början. Man har upptäckt att liksom, det är fler män som kör bil. Och det är fler kvinnor som använder gångbanorna. Och man har alltid skottat vägarna först. Vilket gör att väldigt många ramlar och bryter benet, alltså kvinnor. Så då ska man börja med att skotta gångbanorna så att mycket färre kvinnor ramlar och bryter benet. Vilket är asbra att färre gör, därför att ambulansen kan ändå inte komma fram om man inte har plogat vägarna! För det var därför vi började med att ploga vägar. För att utryckningsfordon skulle kunna komma fram. Lek nu med tanken att någon har satt eld på ett kvinnoboende. En missnöjd snöröjare som undrar varför ingen frågade denne. Eller jag såg en artikel för någon månad sedan om en bloggerska som heter Hey Bläck. Som blev hyllad i Metro som en feministisk hjälte. För hon hade börjat med ett experiment. Där hon vägrade vika sig för män på gatan. Hon hade gått in i 28 stycken första dagen. Vad är det hon gör uppror mot här egentligen? För det, jag tror inte längre det är patriarkatet hon gör uppror mot. Det är motorik. Det är gott uppförande. När man möter någon på gatan korrigerar man sin kurs lite. Den andra gör detsamma och så passerar man varandra. Och om man inte gör det, om man inte viker sig för andra, då är man inte en feministisk hjälte, då är man ett arsle. Om det enda som krävdes för att man ska vara en feministisk hjälte är att man inte viker sig för folk på gatan, då skulle Branna ha varit en feministisk hjälte hela sitt liv. Det har han inte varit. Jag har tänkt mycket på det här på senaste tiden faktiskt, därför att innan jag började ställa mig på scen för 9 år sedan så fick jag inte så mycket tjejer. Ja, nej, jag är lika förvånad som er, men tydligen så ansågs jag vara creepy. Ser ni det här förresten? Det är min lillebror som har lärt mig. Han sa, Aron, om de bara stirrar på dig le så tror de att du är mänsklig. Så de brukade tycka att jag var creepy och nu står jag på en scen och säger att jag vill knulla med barn och plötsligt är jag mystisk. Så läste en artikel där det stod att jämställda par har mindre sex än ojämställda par. Och jag tror på den artikeln på grund av 50 Shades of Grey. Ni känner till 50 Shades of Grey va? Ja. Skärpt det. Den har sålt i 100 miljoner ex. Det är inte straighta killar som har köpt den här boken. Handlar om en äldre man som sexuellt förnedrar en yngre kvinna. Och hon älskar det. Och 100 miljoner straighta kvinnor älskar det. Det är inte mitt fel. Ni stirrar på mig som att det är mitt fel. Men det är verkligen inte. Jag har inte ens skrivit den här boken. Jag har inte läst den. Jag bara vet vad den handlar om. Alltså jag säger bara det här därför att jag tror att om tjejer verkligen vill ha jämställda män, då skulle ju idealmannen vara Alfons Åbergs pappa. Därför att han tog hand om allt hemarbete själv, uppfostrade och Alfons. Var är Alfons mamma? Hon drog, dejta Mr. Green nu. Jag är 36 år gammal, snart 37. Jag skulle jättegärna dejta en 17-åring. Alltså verkligen, jättegärna. Men jag förstår om det skulle rynkas lite på näsan åt det och kanske anses vara lite äckligt sådär. Men sen så tänker jag på Edward i Twilight. 1000 år gammal vampyr, dejtar Bella 17 år. Tjejer tycker att han är asexig. Han bor hemma med sin familj. Lyssnar på depprock. Jag bor hos min mamma, lyssnar på P2. Jag vill dejta en 17-åring. Har vi några 90-talister här inne? Vad heter du? Theo. Jag skulle älska att dejta dig, alltså. Va? Har du en loge? Om vi har en loge? Jo då, jag har en loge. Tror du det var ashäftigt att dejta en 90-talist? Det skulle vara som att ha en Tamagotchi. Man måste mata er med emojis, annars dör ni.
Så jag menar, vill vi ha jämställdhet så måste tjejer sluta ligga med as. Jag säger inte det här för att jag är bitter, jag är uppenbarligen ett as. Jag säger det här därför att det skickar dubbla signaler till killar som verkligen försöker vara snälla. Det är inte så att jag inte tror att det inte finns kulturella saker vi kan ta itu med jämställdhet. Det är klart jag gör. Men jag ser det kvarvarande i Sverige i alla fall mest som ett liksom, ekonomiskt problem. Det är en fråga om utbud och efterfrågan helt enkelt. Marknaden är i obalans. Det är det som orsakar ojämställdheten i samhället. Det finns nämligen en mycket, mycket större efterfrågan på det kvinnliga könsorganet än det finns utbud. Och det driver upp priset. Tills det kvinnliga könet är hopplöst övervärderat. Och det gäller oss alla, både män och kvinnor. Vi tycker ju att liksom det tjejer har mellan benen är någon sorts diamantbestrött paradis. Men sanningen är den att det bara är ett fuktigt hål som jag lätt kan återskapa med en honungsmelon och mittlåtsugn. Eller en flaska pärbeolja och en strumpa mohair. Men poängen är i alla fall... att det är övervärderat liksom. Det är därför det finns så mycket slutshaming bland tjejer också. För er som inte vet vad slutshaming är, det är när tjejer snackar skit om andra tjejer därför att de ligger runt för mycket. Eller för mycket, det är ju en smakfråga. Men det är ju för att ingen ska bryta monopolet liksom. Som en jakt på svartfötter eller svartfittor som det är i det här fallet. Därför att det är ju inte så att det inte finns tillräckligt mycket av varan på planeten. Vi är ungefär 50-50. Ett annat skäl till att priset är så högt är att de som sitter på produktionsmedlen eller reproduktionsmedlen som det är i det här fallet, de har gått ihop och bildat en sån här illegal kartell och sen är de restriktiva med hur mycket som släpps ut på marknaden. Det driver upp priset. Då finns det två vägar vi kan gå. För jag är inte mörk komiker som kommer ut och gnäller på saker. Jag har lösningar. För det första så tror jag att vi måste göra så här. Vi måste uppmuntra små tjejer på dagis att ta mer plats. Och säga till dem att det är okej att de får pilla sig på snippan i tid och otid. Och att det är ingen som ska kalla dem för hora bara för att de vill ligga med ett ukrainskt hockeylag. Kanske inte när de går på dagis, men sen. Och sen måste ni tjejer som är vuxna idag, ni måste börja knulla mycket, mycket mera. Alltså mycket, mycket mera. Och inte bara med snygga, framgångsrika killar. Med fula rollspelande killar. När jag går ner för gatan så ska det vara som att någon örfilar mig i ansiktet med ljummen fläskfilé. Så mycket kön ska det vara. Jag menar, tänk efter. Prostitution skulle försvinna. Det är ingen som betalar för något den får gratis. Jag vet inte vad, alltså om ni gör det här tillräckligt bra tjejer, då kommer det gå så långt så att killar till slut betalar er för att slippa ha sex mer. Jag vet inte vad vi skulle kalla det här, en osexuell tjänst, en sexuell otjänst. Jag vet inte vad vi skulle kalla de här tjejerna för, kanske tjejkompisar. Jag vet inte, det är bara en dröm. Men gör vi det ordentligt så sänker vi priset på vaginan, men det är bara 50% av lösningen. Vi är två parter om det här problemet, eller hur? Så vi killar, vi måste ju dra vårt strå till stacken också, eller hur? Vi måste höja priset på penis. Det har gått inflation i penis. Det är för lätt att få tag på penis. Det är därför en penis måste vara stor för att vara värd någonting. Det är som en högre valör. Och det gör vi genom att vi killar som är vuxna idag, vi går ihop och vägrar ge tjejkuk. Solidariskt för jämställdheten. Kom igen nu grabbar. Det är mest en mental uppoffring. Det är inte så att ni får skit mycket idag som det är. Och så säger vi till små killar på dagis att inte ta så mycket plats. Att inte pilla sig på snoppen därför att den är snuskig och äcklig och vidrig och skamfylld. Då har vi sänkt priset på vagina. Vi har höjt priset på penis. Marknaden möts i en ny jämvikt. Och så får vi ju det samhälle vi alla säger att vi vill ha. Ett jämställt samhälle. Där alla mår dåligt och ingen får ligga, men ändå jämställt. Och det är det som är viktiga. Tack så
Därför att det har ju varit väldigt enkelt. Jag säger inte att det har varit rätt. Jag säger bara att det har varit enkelt. Det brukade vara så här. Tjejer värderas på utseende. Killar värderas på prestation. Inte rätt, enkelt. Nu ska tjejer värderas både på utseende och prestation. Dubbelt så jobbigt. Och killar också. Dubbelt så jobbigt. Dubbelt så jobbigt för båda parter. Det är verkligen det samhälle vi vill ha. Tjejer ska inte bara vara snygga. De ska också vara känslomässigt distanserade från sina barn. Va? Det var den skönaste reaktionen jag fått. Mycket bättre än i Göteborg. Då började någon gråta. Och stackars genusvetare. Det blir dubbelt så jobbigt för killar också. Det räcker inte längre med att vi bara ska bygga skyskrap eller racea bilar eller vad fan det är nu vi gör. Nu ska vi vara snygga också. Det är därför det kommer ut en massa nya skönhetsprodukter på marknaden som är riktade mot män. Och alla innehåller mentol för att vi killar, vi är så jävla dumma så vi tror att det funkar om det bara svider tillräckligt mycket. För vad är det för samhälle vi skapar då? Vilka är det som blir vinnarna i det här samhället? Det är dubbelt så jobbigt för båda parter. Snygga, smarta människor. Som vanligt. Och vilka är det som är förlorarna? Fula, dumma människor. De allra flesta av oss. Och jag vet vad ni tänker, men Aron, du är inte ful och dum. Varför tar du deras parti? Ja, men de kan ju inte föra sin egen talan. De är fula och dumma. Någon måste göra det. Jag tar på mig det. Högre lön i ful och dum dominerade yrken. Kvotera in fula och dumma i bolagsstyrelser och ut i riksdagen. En extra föräldramånad vikt åt den fulaste och dummaste föräldern. Ner med det sexuella förtrycket av fula och dumma. Visste ni att fula och dumma bara får ligga 80% av smarta och snygga? Det är klart ni vet. Och ni ifrågasätter inte ens. Ni tar det som självklart. Jag säger inte att du som individ förtrycker fula och dumma. Jag är säker på att du har en kompis som är ful och dum. Som du kan använda som alibi. Men det är dags att du tar personligt ansvar. För vill vi verkligen komma åt strukturerna, då är det dags att vi alla börjar knulla med fula och dumma människor. Knulla de jävlarna! Och det är det som är det viktiga. Tack så mycket.